Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabbt från början, nummer 2, Star Advisor Jolie. Här kommer 5 Comanche Moon och 7 Pastore Bob. 5 Comanche Moon, 7 Pastore Bob, före 2 Star Advisor Jolie och nummer 4 Toddler. Sedan 1 Lover Face, 6 Mulligan, där bakom nummer 9 Sio Tom Jet. Så har nummer 7 Pastore Bob tagit ledningen, före 5 Comanche Moon. Sedan 2 Star Advisor Jolie, första häst i andra spår 4 Toddler. Sedan 1 Lover Face, 6 Mulligan, 500 meter 1.08,1. Tredje par utvändigt hittar vi 9 Sio Tom Jet, har i rygg 10 Smoking Joe. Sedan har vi nummer 8 Wild Love och 3 I'm Your Captain. Men det är 7 Pastore Bob som leder med 5 Comanche Moon i rygg. Första häst i andra spår 4 Toddler. Tredje par invändigt för nummer 2 Star Advisor Jolie. Sedan är det 1 Lover Face med 6 Mulligan på utsidan. Där bakom 9 Sio Tom Jet. I tredje spår kommer 8 Wild Love. Längre ner finns också 10 Smoking Joe och nummer 3 I'm Your Captain. 7 Pastore Bob når 1000 meter på 1.12,6. Fram då som första häst i andra spår, nummer 8 Wild Love. In på slutvarvet, 7 Pastore Bob, 8 Wild Love. Före nummer 5 Comanche Moon, 4 Toddler. Sedan har vi 2 Star Advisor Jolie och 6 Mulligan. Fjärde par invändigt för 1 Lover Face har utvändigt 9 Sio Tom Jet. Där bakom 10 Smoking Joe och så avslutar 3 I'm Your Captain. Men där framme med 700 meter kvar, 7 Pastore Bob, 8 Wild Love. Där bakom finns 5 Comanche Moon, 4 Toddler. Så är det 2 Star Advisor Jolie, 6 Mulligan. 1 Lover Face och 9 Sio Tom Jet. Där bakom 10 Smoking Joe. Drygt 400 meter återstår. Sida vid sida där framme finns 7 Pastore Bob, 8 Wild Love. Tredje häst nummer 5 Comanche Moon. Nummer 8 Wild Love pressar hårt på 7 Pastore Bob. Hästarna når upploppet. Där bakom nummer 5 Comanche Moon längre ut försöker 9 Sio Tom Jet. Men nummer 8 Wild Love har kopplat greppet här mitt på upploppet och har en klar ledning före 7 Pastore Bob. Nummer 8 Wild Love.